Då ska jag hälsa dig välkommen, Ingvar Johansson. Ja, tackar. Och vi befinner oss på Stadsbiblioteket här i Kalmar. Och det ska bli ett litet samtal mellan dig och Ulf Danielsson och Åsa Wikström här ikväll. Wickfors. Ja. Förlåt, såklart. Så det ska bli väldigt spännande och vi är väldigt tacksamma över att du har tagit dig hit. Ja, bara trevligt. Ja. Och du är ju professor emeritus. Ja. I teoretisk filosofi. Ja, men jag har vandrat över filosofins flesta domäner så jag är inte alls någon specialiserad filosof, om man säger så. Nej. Idag drivs ju de yngre mer till mer och mer specialisering. Jag är glad över att jag har sluppit det hårda trycket mot specialisering. Ja. Mm. Ja, för jag antar att du har hunnit med ganska mycket. Och ja. Vad gör en filosof till vardags? Menar jag, en filosof grubblar ju och tänker. Är man då universitetsanställd filosof som jag har varit hela mitt yrkesverksamma liv, ja, då förbereder man också undervisning. Då rättar man också skrivningar. Men sen har man oftast haft en del forskningstid och då sitter man och skriver och så får man läsa fruktansvärt massa för att kunna klara av det här skrivandet. Mm. Men vi gör ju inga experiment. Nej. Nej. Det låter ganska trevligt. Ja, jag har ju valt det så jag tycker det är bra. Ja. Ja. Och sen så läste jag lite grann där att du har ju varit väldigt intresserad av det här med ontologi och då tänkte jag att du skulle få berätta lite vad det är. Ja, ontologi betyder, om man översätter det, läran om varat. Alltså läran om vad som existerar. Men då på ett abstrakt filosofiskt plan så är det ju inte frågan om stolarna här existerar som stolar, utan det blir då, finns materiella ting överhuvudtaget? Och kvällens tema, finns medvetande fenomen, den abstrakta kategorin överhuvudtaget? Så idag så specialiserar sig ju många, de skriver att de håller på med medvetande filosofi, men för mig som att greppa över mycket, så blir medvetandefilosofin då en del av ontologin när den tar sig an just frågan, existerar medvetande? Mm. Och sen går det att ta med, finns det egenskaper, finns det relationer och diverse saker. Men det är liksom läran om, eller åsikter om vad som existerar, men då på det här abstrakta planet. Mm. Det är det som gör det så intressant, men också lite svårt att tänka på när det inte är någonting man kan ta på. Liksom. Det här är... Ja, men för de flesta tror jag det är mest fråga om en vanesak. Alltså det är som att lära sig ett nytt språk. Man kommer till ett främmande land och inte begriper någonting sen av sig själv. På något sätt så förstår man åtminstone lite efter ett tag. Så eftersom jag har undervisat mycket också så tycker jag det är för de flesta människor. Så det mer normalt så är vi ju konkreta, måste vara konkreta. Och då blir det ju så sällan det här abstrakta kommer in. Och de som de möter det första gången, då kan de tycka att det är fruktansvärt svårt. Men det är inte, tycker jag, svårare då än man liksom tar sig an nya språk som ju också är hemska i början. Ja. Mm. Är det någonting allmänmänskligt? Är det någonting som alla tänker på någon gång, tror du? Jag har funderat på det där och jag har ju inget svar. Men eftersom det finns ju liksom berättelser och sånt i alla kulturer. Jag misstänker att det måste vara så att språket måste ha nått en viss utvecklingsnivå. Jag menar, vi kommer från primaterna och med det språket de har. Så jag tror till exempel inte att schimpanser kan filosofera. Mm. Och det tror jag har att göra med vilken typ av språk man har. Men så fort språket kommer så misstänker jag att också filosofiska grubblerier uppstår hos de som använder det. Mm. Eller några av dem, ja. Mm. Ja. Och sen tänkte jag på det. Du är ju också intresserad mycket för vetenskapsfilosofi. Ja, ja. Och idag, jag kan känna sådär ibland när man läser på Facebook och sådär, att det finns väldigt mycket tyckande kring det och att,
och att det finns ett vetenskapsförakt. Är det någonting som du känner igen? Oh ja, jag är ju uppväxt med 50-talets vetenskapstroende. Mm. Och är fullständigt förbluffad över hur detta har slagit över i att liksom vetenskapen nästan precis vad som helst. Man kan dra till med vilken berättelse helst och kalla det vetenskap. Och jag befinner mig med någonstans mitt emellan. Den gyllene medelvägen som man ibland säger, den tror jag på också i det här fallet. Och har ägnat en hel del vetenskapsfilosofiska skriveriet åt att bekämpa eller kritisera då. Det är ju bara man argumenterar. Det som kallas stark social konstruktivism, alltså att allting är sociala konstruktioner. Man får aldrig tag i någon slags verklighet utanför språket. Och det tror jag är helt fel. Det är mycket komplicerat och språket med till och det blir lätt fel och så vetenskapen, empirisk vetenskap är i högsta grad felbar. Men jag tror vi får tag i något. Mm. Har du någonting där som du skulle vilja liksom, som du skulle vilja att alla människor kände till om vetenskaps, alltså någon slags grund, någonting som det här borde alla människor veta? Alla borde ha läst min och min författarkollega professor medicinsk etik i Karolinska i Stockholm, en bok som kom 2008 på engelska, Medicine and Philosophy, 21st Century Introduction. Där står det allt vad jag tycker. Det tar in efter man har varit i medicinsk etik, det tar in etik också det där, för jag säger Martin, men vi har skrivit det liksom gemensamt. Och ja. Det skulle vara en bra grund för de flesta. Ja, det skulle vara en mycket bra grund. Ja, men man kan väl få önska saker. Oh ja, det har jag önskat många gånger att den skulle läsas mer. Ja. Från 2008. Ja. Har du någon vetenskapsfilosof som du är mer förtjust i? Det är en som jag har ett mycket dubbelt förhållande till. Han heter Karl Popper. Dog för 10 år sedan. Som jag skrev min doktorsavhandling om. Och då kritiserade, då valde jag ut den bit som jag visste att jag ville kritisera och kunde kritisera. En uppsamling metodregler han satt upp också. Kriterium man hittar på för att hitta en fast gräns mellan vetenskap och metafysik. Och den sa jag att det där gick avhandling, hela avhandlingen var negativ på det sättet. Det där håller inte, varken falsifierbarhetsprincipen eller de här metodreglerna. Mm. Och så tror jag och tycker fortfarande. Men sen därutöver så, ja, sen 80-talet, det här var 73. Sen 80-talet har jag använt ett begrepp han myntat som heter sanningslikhet. Och försökt föra in det i debatten om den här socialkonstruktivismen och säga det är inte så att vi ska betrakta teorier som antingen sanna eller falska. Det går att ge grader åt det och då blir diskussionen rimligare. Och då har jag alltid använt mig av Poppers begrepp. Sanningslikhet. Och han tror också då, precis som att man kan få kunskap. Han är en av de som har myntat begreppet fallibilism. Alltså en fallibilist tror att också forskarna, vetenskapsmännen, vetenskapskvinnorna kan ha fel. Finns ingen garanti på att nu är det säkert sant det som sägs av vetenskapen. Men han tror då att man ändå fångar någonting av en verklighet som finns oberoende av oss vad gäller naturvetenskapen och kommer åt samhället. Ja, då skapar ju vi det, så då är det, samhället finns ju bara tack vare oss, men då kan ändå samhällsforskarna så att säga i sin tur titta på oss som om vi vore någon slags lite utanför
och så kunna belysa det och säga saker om, och ting om det. Ja. Så. Jag tycker liksom sanning är ju väldigt intressant ord, för det känns som att det kan vara en drivkraft för många människor att man vill veta sanningen om något. Ja. Men ju mer man lär sig, ju mer man sätter sig in i det, desto längre ifrån sanningen kommer man på något sätt. Ja, så går det ju lätt. Eller, ju mer man, fler sanningar man upptäcker, samtidigt kommer man underfund med att det finns ännu mer fler saker som man inte vet, som man inte trodde från början att man inte visste om. Mm. Men jag tycker då, jag menar, det är så mycket teknologi idag som är vetenskapsbaserad. Och det för mig bara är ett mirakel. Mm. Om man ska tro att alla de naturvetenskapliga teorier som ligger bakom till exempel laserteknologi och allt märkligt som medicinarna idag kan åstadkomma och rymdsonder i väg och placeras på små kometer långt bort över planeten Pluto och så vidare. Att detta skulle funka, detta märkliga, och allt som naturvetenskapen säger är fullständigt nonsens, det är innehållslöst. Det är för mig obegripligt. Ja. Man vill gärna att vi har kommit en bit på vägen. Ja, ja. Ja, att vi är på rätt spår. Ja. Men sen är det klart att man har behov av kunskap alltid, också i det praktiska livet. Bara om man ska gå över en bro så vill man ju veta att den håller till exempel. Mm. Ja. Och att ingenjörerna hade någon slags kunskap som gjorde att ja, funkar. Så det är klart, behovet av säker kunskap är ju en del av själva livet, skulle jag säga. Eller att vara säker på sin sak. Då är det ju lite trist om vetenskapsfilosofin kommit fram till den åsikt som jag då delar. Vi vet aldrig någonting säkert. Då är det lite trist. Eftersom det kommer i konflikt med det här behovet. Men det finns inget annat att göra än att bita i det sura äpplet och så leva så gott det går ändå. Så tycker jag. Ja, men jag tror du sammanfattar det ganska bra där själv på slutet. Ja, ja, ja. Man får fortsätta att leva så gott det går. Ja. Fast samtidigt liksom ändå behålla nyfikenheten och strävan. Ja. Mm. Fast då tar ju du inte upp. Eftersom tar man ontologi då. Vad som här ikväll kommer röra oss. Lite kanske tas för givet är ju religionerna. Frågan om Guds existens. Där min ontologi säger nej. Nej. Han får inte plats i den, va? Och då, så det kommer ju på det sättet, går det ju vidgad lätt. Ja, det ska bli jättespännande. Och det går ju att titta på en inspelning utav det samtalet sen senare också. Så att, ja, jag får tacka dig så jättemycket för den här lilla pratstunden. Ja, tack själv. Ja, tack.